Det är dags för en liten roadtrip runt norra Stockholm. Häng med. Alltså min ser ju på något sätt maffigare ut. Som en liten palettrensare. Världens största pommes håller jag i. Jag dansar lite till. Vad kallar vi avsnittet? Jag vet inte. Var är vi? Välkommen till Stockholms norrort. Uppland. Bro. Kungsängen. Det ska Ett tajt fokuserat avsnitt. Förlåt. Vi är norrort. Norra Stockholm. Okej, nu. Vi har tagit bilen till norra Stockholm. Uppland, Bro, Kungsängen. Någonstans. Ja, det är lite ospecifierat. Men tanken är att vi ska käka på 4-5 ställen. Och vi börjar här på Brogrillen. Just i centrala Bro. Man kan åka ett pendeltåg hit om man vill. Men vi tog bilen för att kunna ränna runt. Med information på Google. Gud vad tråkigt det blev. Ja, det blev det faktiskt. Ja. Man kan åka pendeltåg, men det gjorde inte vi. Vi ska käka på Brogrillen som är verkligen ett superklassiskt hak. Hört mycket om. Väldigt kända för sina tunnbrödsrullar. Vi ska käka nästan en tunnbrödsrulle. Och en vanlig burgare också. Snygg cliffhanger. Så häng med på resan. Det blir kul. Lycka till att klippa Röselin. Då kör vi då. Känns bra. Ja, då kör vi. Brogrillen. Världens största pommes håller jag i. Den är gigantisk. Ja. Den ser god ut. Ja, den ser väldigt god ut. Jag vet inte om jag håller upp den så här, men... Den är nästan lika stor som min hamburgertunnbrödsrulle. David Sundin-rulle. Ja, vad är det där? Ja, det är David Sundins egna tunnbrödsrulle med hamburgerkött i. Om ni hängde med när vi var i Norrköping så käkade vi en hamburgertunnbrödsrulle där. Så det är min nya grej, känns som. Ja, du har gjort det 2 gånger. Och jag har en Smash original, heter den va? Med... det är en klassisk cheeseburgare. Det är senap, ketchup, ja det är ju sallad, tomat också, lök. Och 2 smashade köttpuckar på 113 gram. Just det. Men det är, så här, det är som en modern gatuköksburgare på något sätt. Liksom. Den har ju de klassiska, den har ju dressing och sånt också, men smashat kött. Den här är då inte smashat kött, utan där är väl en klassisk 150 grams fryspuck. Tyvärr. Vi får se hur det går. Men Brogrillen är ju liksom verkligen ett anrikt ställe. Ska jag ha Sveriges bästa tunnbrödsrullar. Där är väl det närmaste vi kommer här på Burgergrills. Men innan du testar den, det där kan ju verkligen fungera bra. Det är mycket gojs i det liksom. Den ser jättegojs ut. Är det ett ord? Svara i kommentaren. Gojs. Fattar alla vad jag menar med det? Ja. Gojsigt, lite mojsigt. Ja. Göttigt. Gojs. Flötigt. Det är gojs. Det är guys. Det är kul att texta det så. Ja. Jag kan ju klippa bort också. Ska vi köra? Ja, så skål. Det smakar verkligen gatukök för mig. Jag tror det är liksom senapen de använder och ketchupen också. Jag kan tänka mig att det är Slotts eller någonting. Johnnys kanske. Väldigt söt. Den här smakar ju verkligen hamburgare, alltså gatuköksburgare och tunnbrödsrulle. Moset är grymt. Väldigt mycket smak. Väldigt trevlig. Men jag hade gärna sett att det var smashat kött i den. Och liksom lite mer, jag vet inte, hantverksburgaringredienser. Då hade det kunnat bli riktigt kul, tror jag. Ja. Samtidigt den här början, den är ju mer hantverk, det är liksom fast kött som är smashat sånt där. Men jag tycker det är så, de är duktiga på att behålla gatköksburgarkänslan i den liksom också. Fräsch sallad, fräscha tomater, bra lök liksom, bra krisp.
Brödet är lite torrt kanske. Köttet är lite så kompakt också. Men inte så att det riktigt förstör, utan det är bara mer bra standardnivå på saker liksom. Man vill lägga på gatköksstämpeln på det här fast det är bra ingredienser liksom. Ja, men alltså det som håller den här tillbaka är ju köttet. Annars hade jag varit mycket liksom, lite, väldigt såld. Liksom. Ja, men testa på prova den här. Ja, just det, du bara... Ja, de har hackat köttet. Använder du den här? Jag använder den där. Ja. Vill hämta ner efen. Nej, jag bara tänkte att jag ska in med hela käften här istället. Jag gjorde lite en kombo. Kombo. Kombomil. Det här fungerar ju. Visst gör det? Det här är faktiskt gott på riktigt. Noll liksom, det är inte pretentiöst eller något sånt. Det är bara så här är goda grejer, i en röra, tryck käften full liksom. Om det är lite så jag känner, det är inga fina ord här. Det är liksom men jag tycker den här är lite samma sak. Det är sån här gatuköksestetiken liksom, att man bara mölar ihop en massa goda ingredienser och... Bra kött. Tycker du? Det här, ja. Inte den. Alltså, ja, om man jämför, men ja. Ja, det kan ju vara bättre. Ja, men det är lite svårt så här. Vi kommer ju liksom från, vi käkar på de bästa ställena i världen, Sverige, whatever. Det är ju svårt att applicera allting på den här, men för vad det är så är det där bra. Ja, jag kanske menar bra kött för att vara ett gatukök. Ja, men det är svårt ibland att göra att folk fattar den liksom, skillnaden. Men det här är godkänt. Ja, precis. Jag vill inte vara för negativ, för jag tycker båda de här var goda. På ett lustigt sätt, jag diggar den här mer. Men jag tror att, alltså, du sa att den inte var pretentiös. Jag tror att hade man gjort den lite pretentiös så tror jag att den kunde bli riktigt bra. Alltså då hade jag verkligen så här, varit min go-to-beställning. Köper det samtidigt. Jag vill att den ska vara så här också. Det är det som är det här som är det dilemmat med gatukök. Inte förlora sitt DNA, men samtidigt förbättra sig. Och jag tog en sån här i början av inspelningen. Riktigt goda. De var jättegoda. Väldigt så här krämigt potatisinre liksom. Bra kryddade. Bra crunch på utsidan. Alltså brogrillen. Supernice. Tummen för brogrillerna. Jag förstår verkligen varför de är så populära. Jag tror nästa gång måste jag testa tunnbrödsrullen. Det hinner vi tyvärr inte göra idag för att vi ska ju testa så många andra ställen. Så man får liksom begränsa sig. Så vi begränsar oss. Äter upp, drar vidare. Vi måste begränsa oss. Jag ska bara... Vad sa du? Vi sitter på nästa ställe. Okej, det är snöstorm ute, men vi är två hot dudes och vi har varsin hot smash. Wow, snyggt. Ja, våren är här och vi firar med vårburgare helt enkelt. Judasvåren! Ja. Det känns som ett julkort. Ja, precis. För burgarälskare. Ja. Jag har ju då en Amsterdam. Det är 2 smashade 80 grams puckar, dressing, rödlök, tomat och var det lite sallad där också? Lite sallad också. Jag har en New York, det är med steklök, det är med chili mayo och det är med barbecue-sås. Plus att det är säkert också med sallad och lite sånt där. Du har chili mayo också? Jag tror att jag sa chili majonnäs. Jag ville säga det i alla fall. Chili majonnäs. Jag känner att det är snö överallt så det är väl bara att hugga i nu. Precis. Skål. God jul. God jul.
första intrycket. Brödet kändes lite så här stumt, men det hade väldigt trevligt krisp i sig. Mycket så här sköna texturnyanser i saker och ting. Jag såg att han smörstekte ganska hårt där, så nej, men det var trevligt faktiskt. Min bar är ju väldigt enkel, men som du var lite inne på, sköna texturer, mycket krisp och sådär. Väldigt enkel. Tycker köttet är lite anonymt på min. Kanske. Alltså min ser ju på något sätt maffigare ut, tycker jag liksom. Ska vi bara kolla här. Det var ganska ojämnt stekta så. Ja, precis. Jag tyckte faktiskt att köttet, i och för sig smakmässigt kanske inte sticker ut så mycket, men det var väldigt trevlig textur på det här. Oj. Och gott med chili majon och barbecue-såsen tillsammans med löken. Goda smaker. Jag gillar inte, de har en ganska tjock tomatskiva i botten här som faktiskt, bara för att hylla dig skulle jag nästan vilja kasta den över axeln. Ja. Liksom. Tomat är alltid sådär problem. Det finns ju på vissa burgare så, alltså den har ju något existensberättigande i någon burgare, men ibland så blir det bara onödigt blaskigt och liksom nästan något otrevligt om det inte är en riktigt bra tomat då. Ska vi byta på det här? För jag känner att jag behöver lite mer kontext för att säga vad jag tycker om det här stället. Jag vet inte om jag ska vända helt eller sådär. Ja. Vi kör. Yes. För den där är det nog roligare. Ja. Oj. Men det är den. Absolut. Här händer ju lite saker. Stekta löken är nice faktiskt. Ja. Nej, men den här smakar ju, tycker jag, lite så här lyxig Sibylla-burgare. För det är den här söta dressingen och sen så är det den här klassiska salladsblandningen. Men jag gillade det här. Alltså. Okej, ja. Jag är inte lika positiv som dig riktigt. Nej, jag kanske är hungrig. Ja, men Nej, det som håller tillbaka det här, det är att jag tror Toby sa det bakom kameran, de är lite ojämna. Ja, det är de. Jag känner det på några tuggor är det ganska salt och pepprigt. En annan så är det liksom, smakar inte så mycket. Nej. Men om man går hit ska man ju ta en som är lite mer smakrik, bara med mycket barbecue-sås och chili mayo. Det var en bra kombo. Absolut. Den var ju lite för enkel för sitt eget bästa. Jag köper det rakt av. De ser ganska olika ut. De har lite olika textur. Jag tyckte köttet var bättre på den där. Det var roligare smaker på den där. Så det där var ju liksom det bättre valet. Men med det sagt så, trots att vi sitter i en snöstorm, så tycker jag att det här var gott. Det är trevligt. Det är snö överallt här. Ångrar ni att ni inte åt inne under tak? Nej, men man sitter ju trevligt här jämte en biltvätt och här är en bilväg. Jag vet inte. Känns som man är ett med liksom infrastrukturen här. Tagline. Precis. Precis. Nej, men jag kände det är den här livsstilen vi har valt. Och jag trivs ganska bra ändå. Och pommesen. Det är så här verkligen standard liksom. Jag hade velat ha lite mindre snö på dem. Ja, mindre snö, lite mer krisp, lite mer salt på också kanske. Ja. Vill ni säga något om merch-shoppen? Just det. Sitter ni också ute och fryser som vi gör, då kanske ni kan gå in på shop.burgerdukes.se och köpa en nice hoodie eller sweatshirt. Vi har alltså öppnat en merchbutik. Precis. Ni kan vara lika coola som oss. Cool som i, ni fattar. Det är inga säljare. Men om ni vill ha schysst merch så har vi det nu. Så gå in på den adressen som syns här och köp något fint. Sammanfattningsvis, en schysst burgare liksom till ett schysst pris. Och ja. Absolut, är man i området så är det no-brainer. Ja. Absolut. Ja, men då fnölar vi i den här och åker vidare. Skida vidare. Syns. Nu snackar vi. Jävlar alltså. Nej, inte beatbox pappa. Nej, inte beatbox pappa.
Bam Bam Burgers. Jag skulle precis säga det. Vad skulle du säga? Jag skulle säga Bam Bam. Bam Bam. You snooze, you lose, baby. Ja, det är sant. Bam Bam Burgers. Säg något. Bam Bam. Precis, jag gillar pausen där. Ja. Bam Bam Burgers i Barkarby. Ja, vi har ju testat det här stället 2 gånger tidigare. Ja, Titta på det. Celine har varit här 2 gånger och käkat. Vi höjde faktiskt dem på topplistan förut. De är plats 37 för 2024. Det är inte illa alltså. Nej, verkligen. Schysst. Vi har alltid tyckt att de varit prisvärda. Celine skrev att det var väldigt mycket söta smaker men ganska maffigt. Mycket sås. Och vi fick mycket burgare för pengarna. Och det är en stor portion pommes som vi redan nallat på. Ja, de ser schyssta och matiga ut. Verkligen. Jag tog en hot fire heter den. Hade chipotle mayo och jalapenos. Jag tog en Barkarby barbecue burger med lökringar, barbecue-sås och pepperjackost. Det ser schysst ut. Ja, klassiskt briochebröd, 200 grams puckar tror jag. Men jag vill bara se att de har bränt på här på undersidan. Inte på min. Nej. Minns inte valet. Ska vi jämföra dem hur de smakar också? Jäklar. Gå vilt till här. Det är mycket hetta i den här, det gillar jag. Jag gillar när det står att den ska vara het, att den faktiskt är det. Det här kanske blir lite orättvist att säga med tanke på att jag tog en barbecue-burgare. Men det smakar nästan bara barbecue-sås. Jag känner ingenting av köttet eller liksom lökringarna. Ingenting, det är bara barbecue-sås som jag känner. Och den är jättesöt. Lite mitt egna fel för jag tog en barbecue-burgare. Men man kan också förvänta sig att den har lite mer karaktär liksom, och balans. Ja. Däremot jävligt bra ratio känner jag mellan bröd och köttbullar. Jag ska ta ett bett till här. Jag hittar inte jättemånga fel i den här. Den är schysst. Det är bra hetta men den smakar inte bara chili liksom, eller jalapenos. Det var en bra balans. Jag har redan ätit upp mer än halva. Ja, den gick snabbt. Ja, men om det är en bra burgare så är det en bra burgare. Den föll med smaken. Det luktar barbecue-sås här borta liksom. Den är väldigt framträdande. Men här snackar vi mer. Hetta, bra kris. Köttet är trevligt. Det här är bra. Jag håller med. Den här är mycket bättre än barbecue. Jag gillar ju oftast barbecue-såser som inte är så söta utan kanske lite mer rökiga liksom, i tonen. Det var bra hetta i den här alltså. Visst var det? Det var dagsbord. Ja. Det är schysst ändå tycker jag. Men den är för söt. Det är någon balans. Man måste gilla söt barbecue-sås för att gilla den här tror jag. Det är ingenting jag ska beställa, men den ska jag beställa igen. Kolla, stekytan är ju riktigt fin här. Det är ration jag är inne på som är riktigt bra alltså. Jag håller med. Och Garants briochebröd funkar ju liksom. Det fungerar ju jättebra liksom. De har ju bränt på det lite mycket där kanske. Ska man säga, men det är fortfarande ett bra jag märker bröd. faktiskt inte av för den är så mjuk i sig liksom, så jag reagerar faktiskt inte så mycket på det. Och pommesen gillar jag faktiskt. Tunna men det är fortfarande liksom potatissmak, krispiga. Det här är ju hittills den bästa burgaren jag har käkat idag, ska jag säga. Det kan jag säga. Jag tycker nu pratar vi betyg, alltid läskigt så här. Innan man hinner tänka till, men det är ju en 4. Ja, jag tycker att det kommer ju helt klart kvarstå. Varken upp eller ner. Så den där följer ju inte mig helt smaken, men det är ju liksom min smak. Jag kan känna kvaliteten i den här, och här känner jag verkligen kvaliteterna direkt liksom. Och även smaken som faller mig i smaken. Snyggt. Ordkonstnären. Ordsmeden där. Ja. Nej men jag tycker vi checkar upp. Bra. Jag kan lätta på det. Innan vi checkar upp, vad är någonting att säga? Membership på YouTube. Ja, precis. Vi har ju lanserat medlemskapen. Det gjorde vi ju till förra videon. Ja. Örebro-videon.
Det börjar trilla in lite medlemmar som vi börjar hänga med. Ja, sjukt kul alltså. Ja. Sitter och chattar med dem på vår Discord och snackar burgare, snackar livet, ger varandra tips om ställen. Ja. Det är jättekul att liksom komma där in på. Och vill du också bli medlem och liksom få massa roliga perks så gör det. Du kommer ju släppa rabattkoder, ha livechattar. Precis. Och pengarna är fin, det går ju direkt till att köpa mer burgare, åka på fler resor. Så ni gör ju den här kanalen bättre om ni blir members. Så... Kontentan är, gillar ni det vi gör så får ni jättegärna hjälpa till, men inget kommer ju förändras för alla andra liksom. Det är bara för folk som vill stötta oss lite extra. Uppskattas verkligen. Så tack. Tack. Vi drar vidare. Kebab Dudes. Vi har hört talas om det här stället förut. Vi heter ju Burger Dudes och de heter Kebab Dudes. Det är lite märkligt. Men vi såg också att de har ju smashburger på menyn. Så vi var i närheten. De låg bara någon kilometer ifrån Bam Bam Burgers. Så vi kom hit, tog varsin burgare och en kebab. För man måste bli mätt idag också. Precis. Men första anblicken är lite trevlig för den hade riktigt sexiga så här lazy edges på stekytan här. De kör ju 90 grams burgare. Så vi tog dubbla på dem. Du tog en cheeseburgare som var jätteklassisk. Precis, det var bara pickles, lök, senap, ketchup tror jag. Det är nice. Jag tog en tryffelburgare med 2 olika typer av tryffel. Det är tryffelmajo och tryffelost. Precis. Så, alla känner ju till att Toby är en tryffelkille. Jag är ingen tryffelkille, men man kan alltid uppskatta en god burgare. Och innan ni äter kanske jag bara ska visa den här kebaben vi har tagit in också. Ja. Så man ser den lite i liksom förgrunden här, så inte folk undrar. Precis. Vi blev lite övertalade av han ägaren om att om vi ändå är här så måste vi testa en kebab också. Så vi beställer in en kebab. Vi får se hur det här går. Bra. Det brukar finnas plats. Let's go dudes! Cool. Det smakar väldigt mycket tryffel, såklart. Det är bra crunch i löken och stekytan och lökringen. Brödet är mjukt, så den är ju nice, men super tryffeltung såklart. Den här var precis så klassisk i smakerna som man tänker sig att den ska vara. Det smakar lök, det smakar lite pickles, och det smakar lite senap och ketchup och det smakar lite ost. Den var riktigt trevlig, det var ingen så här... Det är ingenting mer som poppar ut som gör att man känner liksom så här, wow, Stockholms bästa cheeseburgare. Den är upp och ner. Men det var gott liksom. Ja. Det känns som att de har gjort ganska mycket rätt här. Det är mycket så här små frasiga texturer och jämna lager av saker och sånt där. Så att det är en trevlig burgare. Han berättade att han hade förenklat den här cheeseburgaren också. Innan var det ju dressing på grejer. Så. Och förenklat menyn också jag faktiskt. Säga, framförallt hade han förenklat menyn och dragit ner från 4 eller 5 burgare till 2 burgare nu. De 2 bästa. De hade en burgare som heter Dudes Burger. Och det tyckte jag såg fram emot att testa. Men då måste de vara bra när den heter så. Liksom. Ja, tycker vi personligen i alla fall. Den här är schysst. Jag ser fram emot att byta med dig. Jag har en fin ficka. Du har en. Enda så här stora negativa jag kan komma på sig egentligen är att det är lite hårt saltat. Det är det, men eftersom ketchupen är ganska söt så tycker jag ändå att det funkade ganska bra. Gjorde det. Det var lite sötma i pickelsen också, utan att det var så här riktigt smörgåsgurkor. Eller fick du någon pickles? Nej, för det hade jag gärna sett. Nej, du åt min pickel. Jävel. Det roliga är att jag åt typ tre tror jag, något sånt där. Jag trodde att den fanns... Du åt alla 3 pickles. Ja, jag trodde att det fanns mycket. Början såg ut där som ett tag som Wu-Tang-loggon. Nu gör den inte det längre, den bara såg lite coolt ut. Bream. Burgers rule everything around me. Snyggt.
Jag var förvånansvärt gott. Jag gick in hit lite negativt inställd med tanke på att de nästan har snott vårt namn. men det här var en schysst burgare. Faktiskt. Och till och med den här, alltså jag fattar att folk gillar en sån här burgare. Det är gott med karamelliserad lök, det är lökringar. Den är lite svullig liksom så här. Den känns lite unna sig. Pommesen är jättelång och jättesmal. Och god. Anyway. Men jag vet inte. Det är inte det mest spännande. Den här gigantiska kebaben. Som en liten palettrensare. Jag tror du missförstått med palettrensare här. Det här var vi i branschen kallar för en kebabsorbet. Om du avslutar den här på 60 sekunder så får du den gratis. Kör. Ja. Nej, men... Det är helt omöjligt att äta. Visst fick vi en... Där fick vi en också. Lite verktyg. Det är som vi sitter och hånar folk som käkar burgare med kniv och gaffel. Nu kommer folk håna mig för att jag käkar kebab med gaffel. Jag tycker det är gott, men jag är ingen kebabkonnässör liksom. Men den är kojsig. Och så på. Gnaga en bit på kanten av brödet också. Det är det sexigaste nästan. Bra bröd. Brödet kanske var väl det som jag hade svårast med. Det var lite hårdare än vad jag hade hoppats på. Men jag tycker innehållet var jättegott. Men det här är ju bara... Man kan ju komma hit för både burgare och kebaben, kan jag tycka. Intressant. Jag trodde inte jag skulle vara så här positiv. Nej, men det var trevligt. Vad sa vi om pommes fritesen? Långa och smala. Långa och smala. Ganska goda. Ja, men de gör verkligen från det till, tycker jag. Nej, det köper jag. Det är rätt kul. Som en avstickare liksom, att det blev så här bra. Men vi har faktiskt ett ställe kvar vi ska dra till. Ja, det har vi. Fett gott food truck. Precis. Vi ska ut i snöstormen igen. Ja. Let's go! Dagens sista stopp. Jajamän. Fett gott, Järfälla. Ja. Food truck i ett regnsnöigt industriområde på sig. Du blir satt på vädret. Ja, men verkligen. Jag känner mig lite så här gubbig. Ja. Nej, men det var skön. Någonstans är det lite så här skön vibe när allting är lite så här grått och kallt och så får man en varm hamburgare. Ja, just det. Jag gillar det. Ja. Jag tog en burgare som heter Beirut och det var ju stekta tomater, stekt lök och coleslaw i min. Just det. Ja. Och det här är en Stockholm och det är en sån här superklassisk burgare bara med sallad och dressing. Och de här serveras ju som de är dubbla, så jag tror det var 2,90 eller 2,85 eller något sånt där, 2,80, ja. Någonting där runt omkring. Och så närmare 200 gram totalt så, och den ser ju ganska maff ut alltså. Ja. Den är ganska tung liksom. Så det här är väl en perfekt burgare att avsluta dagen med. Ja, precis. Den sista så magsmällen liksom. Spiken i kistan, vad säger man? Ja, det är riktigt flottigt alltså. Ser du där, det bara glänser. Ja. Jag tror din med stekta löken, den var lite extra liksom. Ja. Ska vi ta ett bett? Vi tar ett bett. Skål. Rejäla smaker på min. Mycket salt, peppar, krämig coleslaw, väldigt löken och stekta löken. Tomaten har jag inte känt så mycket av, men ja. Den här var, förstår jag själv, lite mer anonym då. Den här är ju väldigt kötttung skulle jag säga. Ett ganska bra kött, ett ganska gott kött. Men det var väldigt mycket kött kändes det som. Och intressant, för det ser mer ut än de här 80-90 grammen per... Det ser mer ut som typ 110-120 grams puckar på varandra. Men
Vi klagar inte. Precis. Ja, men hade du sagt 140 grams puckar så hade jag trott på det. För då bara upplevelsen liksom. Ja. Det är intressant, för det är någonting med köttet som gör att det inte känns grillat om man ska säga. Men det är någonting liksom jag förstår vad annorlunda med det. Det är ganska finmalet. Men det är också lite så här fluffigt. Och det har någon lite så här speciell eftersmak av någonting. Kan det vara så att de har någon krydda i den eller någonting? Den har någonting. Precis. Och jag förstår vad du menar, det har nästan en grillton på det. Men vi såg henne smasha ut den på stekhällen så... Precis. Vill du testa min? Absolut. Jag har svårt att vända på den här utan att ta sönder den. Så du får avgöra lite hur du... Hur mycket av dina basilusker? Du kan säkert vända den, men jag tänkte det är bättre att du gör det. Jag ska se. Oj. Och vi står ju alltså i deras... vad ska man kalla det här? De sa att det finns bord inne. Det är ju de har ju någon matvagn här utanför. Precis, och nu är vi i någon slags galleria med både kontor och olika butiker och grejer. Det känns som vi har klivit in i in på någons kontor bara. Och... jag trodde du skulle säga vardagsrum. Ja, jag tänkte säga det först, men jag kände att det var inte riktigt vardagsrum. Nej. Om någon har det här som sitt vardagsrum, förlåt, men det blir ett ganska deprimerande vardagsrum. Precis, det är coolt med industrilooken och allting, men det här är liksom en station för mycket. Den här är ju roligare. Stekta löken gör jättemycket smakmässigt. Och jag tror att jag fick en väldigt god... eller jag hade tur för jag vände på den. Den har gojsat till sig här bak liksom. Men ja, den här blir lite för kötttung. Känner jag också. Nej, men det här är helt okej liksom. Jag kan känna att det saknar någonting på alla burgare. Ja. Om det är någon pickle, någon syra, det vi pratar om. Den blir lite platt, lite enformig. Men bra pris och rejäla matiga burgare. Ja, jag gillar grunden på något sätt. Jag gillar att det är mycket och ganska gott kött och det är liksom ganska rejält av saker och ting. Det är en... jag höll på att säga håll käften burgare, men nu glider vi på Petter. Och riktigt så mycket är det ju inte, men det kändes genuint och generöst på något sätt. Framförallt har den potential att bli riktigt bra, tror jag. Vi gillar ju den avskalade menyn, men menyn kanske är för avskalad. Vi satt och vet vilken av de här burgarna skulle ha. Det fanns ingen sån som riktigt bara, det måste vi testa. Så. Vad har du bara 3 burgare på menyn och alla är lite så här, fast jag vill inte ha riktigt den där, då... Ja. Men, ska jag försvinna ur bild en sekund bara? Jag dansar lite till. Jag var så snabbt jag kan. Ja, just det. Vi fick... Vi har dressade pommes också. Som Linus ska försöka presentera för oss och för er. Och den extremt trevliga kvinnan i kassan sa... Vi beställde en meny, men ni kanske vill ha goda pommes. Mina goda pommes. Och då kan man inte tacka nej till. Så hon slängde upp en sån här. Jag gillar att de betonar att det här är inte liksom menypommes, utan det är hennes pommes. Hennes fin pommes eller god pommes. Fantastiskt trevlig. Vilket bemötande liksom. Det här var gott. Vad gott. Persilja, chili mayo, silverlök. Ja, det var nog det. Göttigt, fräscht. Bra hetta i chili mayo liksom. Ja, det var gott. Ja, det här gillar jag. Den borde du ha med på menyn om det inte finns så. Ja, men 5 ställen norr om stan. Några nya, några gamla. Riktigt bra början då tycker jag idag. Jag tycker den här dagen också är ett bra exempel på hur liksom olika burgare kan vara. Vi har fått många olika sorters burgare. Men alla har haft sin grej, sina kvaliteter. Jättekul. Om ni vill ha mer djupgående recensioner, då är det sajten som gäller. burgerdus.se. Ja, men om ni gillar det här vi gör så lämna gärna like, subscriba, kommentera. Kanske till och med bli en member. Nu tänkte jag nypa i min tröja. Glöm inte bort mörshoppen. Du kan bli lika cool som oss. Nej men precis, membership, glöm inte merch-shoppen, följ med.
Ha det bra, vi syns snart igen. Yes, tack.